Välkomna till en liten konsert med musiklägrets pianister. Vi ska få höra Beda spela Pink Panther, Ellie kommer att spela Let It Go och sen blir det Matilda och Lena som spelar Carnaval i Venedig. Thank you.
Nu ska vi ta och lyssna på Liv som spelar minirock, Emilia som spelar She'll Be Coming och sen blir det Ellie och Martina som spelar Skip to My Loop. Isabella spelar Popular och efter det kommer Matilda att spela Happy Birthday. Thank you.
Paulina spelar Preludium alla Bach och sen avslutar vi med att Beda och Emilia spelar The Butterfly. Thank you.
jag hej och välkomna till Skogorkesterns lilla konsert här. Vi började som vi brukar, traditionsenligt med Kongrot från Äppelbo. Nu ska vi ta oss till USA och så ska vi spela March of the Bowmen. Och efter det så tar vi oss och förflyttar oss bak i tiden till 1600-talet och så spelar vi en liten barock bagatell. Thank you.
fantastiskt gäng det här är. Mycket, mycket bra ungdomar och barn vi har att göra med. Senast igår så var de och badade på Älvsborg. Och han som var ansvarig för Älvsborg, han höjde dem till skivarna för att de var så rediga, duktiga, artiga, skötte sig just fantastiskt. Så ni får gärna komma tillbaka igen. Det är ju bra betyg. Alla föräldrar hemma. Fina barn ni har. Nu ska vi ta och spela tre irländska låtar. Och jag kommer faktiskt inte ihåg vad de heter. Men numren är 4, 2, 3. Ja, det är bra. Du har sagt rätt. Nu kör vi. Thank you.
svaga nyanser. Det var de tre det. Och precis som av jag tradition börjar att spela äppelgård, så brukar vi avsluta med någon Eurovision-låt eller Melodifestival-låt. Och i år så har låten fallit på en mammas låt från årets Melodifestival, och den heter In the Middle. Och då måste vi ha lite förstärkning här bak. Och lite kollegor. Är ni redo? Ja, just det. Matador. Varsågoda, In the Middle. Årets sommarversion av Vänersborg Wind Band. Vi ska spela ett antal låtar för er och kommer som vanligt att ha blandade stilar. Vi börjar med två stycken efter varandra. Den första av Lin Lindfors faktiskt heter Musik ska byggas av glädje, och den andra heter Tuxedo Junction. Thank you.
lite folkmusik. När man skulle gå långt förr i tiden, ja, då gjorde man livet lite lättare genom att kanske sjunga en visa, en gånglåt kanske. Vi spelar en gånglåt ifrån Vännaby. Sen vänder vi oss och avslutar med ett stycke från Bulgarien. Och det blir alltså bulgariska folkdanser. Thank you.
välkomna. Vi är Blås 1 och nu ska vi spela alla månaderna för er. Nu ska vi spela Simulator Alligator.
solo och nu ska vi spela jazzen. Thank you.
och välkomna till denna sändning av Musikskolans konsert. Vi har jobbat här och spelat här under 4 dagar och detta är resultatet kan man säga. Så det är väldigt kul att höra. Vi har delar från Brålanda, Vänersborg och Vargön i detta gäng som vi kallar för steg 2 helt enkelt. Så, varsågoda!
fram till vår sista melodi och det är I'm a Believer. Jag vill passa på att tacka så hemskt mycket för att vi får låna era barn här under de här 4 dagarna. Det har varit väldigt, väldigt roligt. Så, I'm a Believer. Thank you.
Ja, hej och välkomna till symfoniorkestern på musiklägret 2021. Ni hörde just en gammal klassiker som heter Marsch in G. Och då kan man ju undra varför heter den så. Kan eventuellt ha något med tonart att göra eller så. Ja, vi har haft en väldigt, väldigt trevlig lägeraktivitet här i år med alla dessa fina ungdomar. Nu ska vi fortsätta med en irländsk melodi som heter Londonderry Air. Thank you.
Det var ju såklart den kända låten Stand By Me. Nu har vi kommit fram till vår sista låt. Men innan jag presenterar den så tänkte jag, ja, det är ju så väldigt många man vill tacka här innan vi avslutar ett läger. Först så vill jag tacka alla föräldrar i föräldraföreningen och de som har kommit in och hjälpt oss att servera barnen mat till exempel, eller bara pyssla om oss generellt sett. Visst har de varit bra alla föräldrarna? Ja. Och hittat på massa skojiga saker, som igår var ni och badade till exempel. Ja. Bra. Tack till alla mina fina kollegor. Ni är som vanligt fantastiska och snygga att se på dessutom. Tack. Ja. Och sen vill jag också tacka alla er föräldrar för att vi har fått låna era fantastiska barn och ungdomar. Vilket gäng vi har här. Ni är tålmodiga, duktiga, snälla, fina, roliga. Och väldigt härligt att få jobba med er. Ni har varit så duktiga. Så jag tycker att ni talar om för kompisen bredvid att du är bäst. Ja.
för det har ni verkligen varit. Nu ska vi spela en låt som aldrig har gjorts förut, och det är ett tema ur Beethovens 9:e symfoni. Vi brukar i folkmun kalla den för månaderna. Om man vill nu pröva sig på att säga det på tyska, så kan man säga Andy Freude. Var det rätt nu här? Bra. Alltså, Hymn to Joy heter det på engelska. Det var väldigt vad vi får mycket språk här idag. Nu ska jag säga tack så mycket. Tack för oss. Här kommer lite Beethoven.